Hos dig kan jag finna kärlek, hos dig kan jag finna frid. Det finns för mig när jag är ledsen, det finns för mig när allt känns fel. När tiderna känns hårda, när tiderna känns svåra, så finns du där för mig. Jag skulle inte existera om jag inte hade dig. För varje kram du ger mig så värmer du min själ. Alla komplimanger du ger mig fyller mig med, med kraft. Du betyder mer för mig än glitter och glamour. Du är gudinnan i mitt liv, min älskade mor. Likt en brevbärare som levererar post levererar du kärlek till mig. Jag skulle verkligen inte kunna överleva om inte jag hade dig. Du fanns där för mig när jag var full av mörker och hat. När jag var en bebis fanns du där för mig och gav mig mat. Visst bråkar vi och visst kan vi bli trötta på varann. Men i slutändan blir vi sams igen och tar i hand. Du betyder mer för mig än glitter och glamour. Du är gudinnan i mitt liv, min älskade mor. Vi är som Jing och yang. Det går inte att skilja oss åt. Vi är som eld, luft och vatten och jord. Vi behöver varann. Alla behöver vi en mor som kan älska. En mor som är som du. Världen vore en mycket bättre plats om alla var som du. Till dig vill jag säga tack för att du finns. Till dig vill jag säga tack för att du är min. För du betyder mer för mig än glitter och glamour. Du är alltid i mitt liv, min älskade mor.